God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Hur är läget? Själv är det toppen. Och det som är positivt, det är att det börjar bli ljust på morgnarna. Jihi! Oj, jag har fortfarande min lampa tänd, men det hör jag inte nu. När vi kan spela in den här vloggen och det är ganska ljust ute och man ser, det är mycket trevligare än när man bara ser en mörk silhuett av en persons ansikte. Det är ju inget vidare. Det är tisdag idag. Jag spelade inte in något avsnitt igår. Varför vet jag inte. Det var helt enkelt en stressig morgon. Inte för att denna morgonen är speciellt mycket bättre på stressfronten. För klockan är 7:30. Jag brukar köra hemifrån 7:15, så jag är en kvart sen. Jag ber om ursäkt att mina tankar inte är lika snabba i och för sig. Mina tankar har aldrig varit speciellt snabba. Men jag ber om ursäkt att de inte är lika snabba som vanligt. Vårt kära lilla hjärta Livli, hon bestämde sig för att 1:20 i natt så ville hon inte sova mer. Då höll hon rave-party fram till klockan 4:45. Och 4:45, ja då passade det bra att somna. Och då var det 45 minuter kvar till mitt alarm skulle ringa och jag kunde inte somna om. Så jag ber om ursäkt i förväg. Räddningen denna morgonen måste jag ändå säga att det har varit vår nya kaffemaskin. Och det är faktiskt Emma som har köpt den helt själv, utan att fråga mig, utan att be mig att vi ska dela på den kaffemaskinen. Jättefin kaffemaskin. Jag vet inte om ni känner igen det här märket Smeg, men det är lite mer exklusivt. Smeg eller Smeg, jag vet inte hur man uttalar det, men det är lite mer exklusivt. Så en god dubbel espresso räddade denna morgonen för mig. Men vi vet ju alla att det kanske bara håller i sig en kvart, 20 minuter, kanske en timme. Att man är pigg, sen blir man trött igen. Det är en akut lösning. Det är en nödlösning, kan man säga. Men det gör ju att jag kan köra till jobbet och samtidigt passa på att spela in en ny vlogg. Vad vill jag prata om idag? Egentligen nummer 1 så har jag en väldigt positiv nyhet. Och jag är otroligt stolt över mig själv. Över att jag äntligen är klar med mitt nya häfte som handlar om läsförståelse. Jag har häftet här. Ser ut så här. Träna läsförståelse för SFI och grund. Jag har jobbat med detta häfte i många månader. Ända sedan jag blev klar med min studieplanerare så började jag jobba med detta häftet. För många elever frågar mig, ja men min läsförståelse, jag behöver träna min läsförståelse, jag behöver bli bättre på att läsa texter, förstå texter, svara på frågor och så, olika slags texter. Tänkte jag, ja men varför inte att jag skapar ett häfte med frågor plus facit längst bak i häftet. Där är totalt 28 texter, 28 uppgifter, 28 texter. Och det som är så bra med facit, det är att i många uppgifter så förklarar facit också och ger exempel från texten var man kan hitta svaret. Och det börjar med lite lättare texter som det kan vara tidningsartiklar, det kan vara intervjuer, där är fakta
faktatexter, där är statistik. Och sen blir det lite svårare också i slutet då det är mer skönlitteraturtext. Skönlitteratur, det är mer så här berättande texter, lite som en novell eller en roman. En roman är det ju såklart inte, för en roman är ju en tjock bok, men korta berättelser, texter som där man ska träna och läsa mellan raderna. Man ska hitta svaret mellan raderna. Alltså det betyder att svaret står inte exakt i texten, utan man måste förstå situationen. Och man kanske måste leta ledtrådar på olika platser i texten. Wow, vilket fantastiskt solsken nu. Man har ju inte sett solen på flera veckor. Jag vet inte, hur är det med er? Men när jag ser solen, jag blir så mycket piggare. Okej, lite motsägelsefullt nu kanske när jag har varit vaken sedan 20:02. Men det känns ändå, hoppet är tillbaka. Möjligheterna finns där. Livet känns betydligt lättare att leva och roligare att leva när solen är framme med. Jag vet inte, det är typiskt svenskt det här. Vi älskar solen. Vi har ju tyvärr väldigt mörka vintrar. Så fort solen kommer fram på våren, eller också en vacker vinterdag som idag, då går alla svenskar ut. Vi måste gå ut i solen, vi måste sitta. Vi tar en fika i solen. Har ni märkt det? Ni som kanske jobbar på svenska arbetsplatser och så, att det är fint väder, vi går ut och sätter oss. Man tar alla chanser att njuta av solen här i Sverige. Men jag förstår det. Vi har inte sol här 12 månader om året. Och min personliga favoritårstid är definitivt våren. Jag älskar när man efter en lång vinter kan gå ut och sätta sig, kanske bara med en skjorta. Man hittar en plats där det är vindstilla, lä heter det. En plats där det är lä, det betyder det blåser inte där. Och solen värmer. Det är precis som solen går fram och pussar en i ansiktet. Och bara smäker ens kind så här. Bästa känslan. Och så självklart när det börjar bli grönt ute. Alla träden, alla blommor, det börjar bli grönt ute. Och det känns som allting är möjligt. Detta året kommer bli det bästa året någonsin. Den känslan har jag på våren. Just nu är det ju kanske lite svårt att se. Man brukar säga det är svårt att se skogen för alla träd. Det är ett svenskt ordspråk. Vilken sol. Jag vet inte hur jag ska förklara det ordspråket. Det kanske finns på andra språk också. Men till exempel vad dåligt. Det är svårt att se skogen för alla träd. Jag vet inte. Jag vet inte hur jag ska förklara den. Jättedåligt av mig som är svensklärare som inte kan förklara. Men vi återkommer till den. Ni kan kolla upp det, eller så kollar jag upp det till nästa avsnitt. Nu tappar jag bort mig helt. Vi pratade om väder och våren och så. Det jag skulle säga, det var ju att nu är det februari, även kallad vabruari, tror jag. Vabba. Alla barnen är sjuka och det är liksom alla föräldrar vabbar jättemycket i februari, för det är alla bakterier, förkylningar och så som härjar på förskolorna. Och hemma är det exakt likadant. Jag har aldrig sett så mycket snor, ni vet, när man är förkyld, det kommer ur näsan. Barnen, varje morgon på kvällar, det bara kommer snor, hosta, nyser,
lite febriga i snart 2 månader. Non-stop. Nej, så jag ser verkligen fram emot våren, kan man lugnt säga. Ja, mitt läsförståelsehäfte som jag är väldigt stolt över, och jag ska lägga ut det till försäljning denna veckan nu. Jag måste bara dubbelkolla så att alla uppgifter stämmer, att det inte är något stavfel och så och så här. Och sen kan man då köpa min studieplanerare, 21 skrivuppgifter, häfte, plus det här träna läsförståelse i ett paketpris, tänker jag, för 199 kronor. Eller så kan man köpa denna fristående för, jag vet inte, 100 kronor eller 119 kronor. Så att det kommer snart läggas ut på min webbshop, och jag hoppas att ni kommer hitta värde, alltså att det är värdefullt, att det är bra, att det är nyttigt, att det är lärorikt, och att man faktiskt lär sig med detta häftet. Men det tror jag känner mig stolt över det, så att det är alltid en bra känsla då. Så håll utkik. Jag tänker nu också, jag har lagt mycket av min lediga tid på att jobba med detta häftet. Det har inte blivit så många videos. Jag spelar in de här vloggen när jag kör till jobbet, för att det tar ju ingen tid. Jag är ändå jag pendlar, jag kör till jobbet, och då kan jag lika bra sitta här och spela in en film, eller hur? Jag försöker göra nyheter, och jag har ju den här filmen Träna svenska, där det är 2 föräldrar som träffas på förskolan, som jag har jobbat med, men jag får aldrig tid till att sätta mig och göra klart den. Men det ska jag också göra nu när det här häftet äntligen blir klart. Då ska jag fokusera mer på mina filmer. Annars, generellt i livet har det varit en ganska lugn helg. Jag hade lite ensamtid i fredags kväll. Jag kom hem och Emma och barnen var hos barnens mormor och sov där, så jag fick hela fredagskvällen för mig själv, vilket var jätteskönt. Och sen på lördagen så åkte vi och träffades på simskolan. Hailey simmade själv. Yes! Woohoo! Vi tittade på och hon vågade simma själv, vilket är så stort. Och jag var verkligen imponerad av Hailey. Verkligen stolt och imponerad över att hon vågade vara i bassängen själv med sin lärare och de andra barnen. Och att hon lyssnade också på vad simläraren sa. Den här simläraren, superduktig. Det är lite så privat, kan man säga, privat simskola. Det är, alltså jag tror de är 4 eller 5 barn i gruppen. Helt perfekt, eller hur? En simlärare och 3, 4, 5 barn i gruppen. Snacka om att varje barn får mycket uppmärksamhet och coachning och så, och hjälp. Super. Ja, och sen åkte jag till mina föräldrar med Livli, och Hailey var hos sin mormor, och Emma åkte och träffade en kompis. Och sen i söndags så Livli hade lite feber i lördags kväll, så då var jag hemma med Livli under söndagen, medan Emma och Hailey var på ett lekland med en annan kompis. Så de lekte jättemycket där, vilket var kul. Ja, så det var vår helg. Ganska lugn helg. Jag var hemma, tog det lugnt, tog hand om Livli i söndags då. Och snart är det ju dags för vår skidresa också. Jag var också och köpte en
jag köpte tak. Eller, på min bil finns det takräcken där uppe på taket. Och där har jag köpt fästen till en takbox. Emma har köpt en takbox. En takbox, det är som en extra bagage som man sätter ovanpå bilen. En låda, en box som man har på taket. Takbox. Som är bra nu när vi behöver packa många saker på vår skidresa. Så jag var igår efter jobbet och köpte de här fästena till takräcken som man sen fäster takboxen på. Så det ska bli kul. Men nu är jag framme och jag har babblat i 15 minuter. Ta hand om er. Ha en jättefin vecka. Njut av solen. Lär er svenska. Utveckla er själva. Det tänker jag göra. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej!